officer. Papperet, rent som helst, tack, man. De fem stycken som delar allt, fram hit.
mate. Thank you.
对着这玩意儿麻痹了。Valfjällets allt i allo. Thank you.
high, low. Du har längre till vänster, han ligger inte så långt på. Det är nu då? Ja, då är fackföreningarna samlade. Ja. Tack för det. Jag hälsar er varmt välkomna till den här förhandlingen som avser de återstående pinnarna vi har i LATF omgång 2. Och jag ska nu höra förslag på de nivåer som vi har här. Och vi har 4 stycken pinnar i nivå på 23. Och vi har 6 stycken pinnar i nivå 21. Och en pinne i H15. Ja, ordet är fritt. Som princip fråga så föreslår jag att vi behåller pinnarna i de skikt som är den här gången, så vi inte gör som förra gången att vi flyttar pinnarna mellan
sig i mötet om detta förslag? Ja, är det den totala tilldelningen av timmar och vinst det? Ja, det är. Vi kanske skulle titta på det också, att det skulle vara någon pinne kvar i reserv för personal som kommer hem i någon skolor. Ja, det tycker jag var. Vi kanske skulle spara några pinnar. Klokt förslag. Och då är frågan är, hur många pinnar ska vi spara som vi har som reserv? Ja, mitt förslag är 2 pinnar i HN23 och 2 pinnar i HN21. Och pinnar i 21? Nej, vi har ju bara en pinne i HN15 och den kommer vi egentligen hela livet. Ja. Kan mötet fastställa det förslaget som Gunnar har kommit med här? Med 3 stycken pinnar i HN21 eller 23? Ja. Och hur många pinnar i vår 21? 2 pinnar i vår 21 och vi har kvar en pinne i vår 15. Ja, då fastställer det. Då ska jag höra namnförslag i nivån H23. Karlsson och Andersson. Karlsson och Andersson. Det är de på... Ja, det är en på Älgan också. Vi har ju tagit rätt mycket. Det vi har personal kvar i truppkast och det är vi väl på någon pinne dit också. Så att inte alla ska söka sig in och inre tjänst. Nej. Men nu är det så här Gunnar att i RATF omgång 1 så klassamlar vi på truppbefälen. Bland annat då med trupputbildningstillägget och dessutom med pinnar. Och vi sa detta att får vi nu några möjligheter att premiera några som har stabstjänst så behöver vi nog göra detta nu. I RATF omgång 2. Jag tittar just på det här 2N23 som vanligt för övermånaden på trupp. Nej. Och då kanske man skulle ha en pinne på truppsidan, liksom en toppförvaltning. Ja, det är ju ett förslag. Vad säger Sven-Åke? Ja, det är nödvändigt eftersom vi måste ha en bataljonsledning och där hamnar ju de äldre killarna. Alternativet är då att gå utanför myndigheten. Det är bra om vi kan vara kvar i myndigheten. Ja. Jaha, Sven-Åkes förslag är om de här pinnfördelningen. Kan mötet fastställa det förslaget? Ja. Fastställs. Då kommer vi in i nästa nivå. Det var H21. Utefritt. Det har jag förslag på att vi ska titta lite grann på RME. Vi har fått en folk nu som har gjort kurser och skolor. Och de kanske bör primeras för att de har genomgått en skola på 1 år. Och de har ju lite dålig inplacering nu. Normalt ska de ju ligga i 17 och de här två jag har fått en, de ligger i 15 och det är Svensson och Petersson. Mitt förslag är att Svensson och Petersson får en pinne var som i alla fall är till 16. Ja, ordet är fritt. Var det en pinne eller 2 vi hade där? Vi har 3 kvar. Ja, vi träder. Kan alltså mötet fastställa Svensson som har lönegrad 15 får lönegrad 16 och Petersson som har lönegrad 15 får 16? Ja. Fastställs. Så blir ni med och gör ner. Ja. Och så kommer vi då till den sista nivån då, vår 15, där vi har en pinne. SCP-förslag är att Pia Söderberg på kameralenheten får den pinnen. Ja. Med anledning av att vi har fått förändra den här. Ja. Och det förslaget har även myndigheten. Så det är vi överens om. Så det kan vi alltså fastställa här att Söderberg vid kameralenheten får en pinne. Och då kommer de upp i N13. N13, ja. Bläddra lite grann också. Thank you.
du var med den femte när vi har det, men vi spinner på det. Jag säger någonting om det här förberedelsen för personalutbildningsutvecklingsdelsen den femte och sådant. Vad tycker du som ska tas upp där? Och säger du någonting angående det här med verksamhetsidén och liknande och sådant? Och så säger du någonting att det hjälper oss att följa med på det. Nej, det kommer väl inte att höja. Då tar vi det här som förberedelse för den femte och då i personalutveckling och då är frågan vad som ska komma med. Vad tycker du, Hans? Jag vet inte om jag ska ta upp den. Ja, det tycker jag också låter bra. Men då blir det en av punkterna som vi tar upp. Det är hur vi ska organisera det här med studieresorna och vilken ekonomisk bakgrund. Ska vi köra någon mer gång eller är vi klara? Jag tar en lite grann så för en liten zoning på det också. Ja. Då säger du någonting om det. Det var intressant. Det var väldigt fina tavlor. Helt nya. Det är de gamla, det är mina egna, inte kunds. Som färg.
Satt i det extra fiktet som jag hade. Och här kommer det lite till. Det var så här om gas. Gasen står ute. Och vad syns det med att få på kron? Och han var inte att berätta om det. Nej, jag kan inte. Det hjälper det, ser du. Det är inte för att ta guld, vi gör det här. Här som rör sig, armen rör sig upp. vi kan fela mellan det, så kan man ju se. Den ska vara ända upp. Var det inte det från början? Nej, det är viktigt. Alltså är det så? Nu är det. Nu ska jag sitta lugnt. Bra. Kan vi sätta på kåpan? Det du pratar om nu, den är uppdragen kåken ända upp här, va? Du sa att vi skulle hålla upp. Och sen, jag kan inte dra den högre. Jag klarar. Kan du låsa den? Nej, det var det jag hoppade. Jaha, ska vi låsa en spärr? Nej. Jag har spärret på. Har du full chock på det? Ja. Så lyfter du bara vajern så långt du kan. Och sen klämmer du fast. Jaha. Under där, va? Där. Ja, men här är den också. Men den kan sitta kvar som jag tror. Den blir inte för mycket då när den är annars bättre för det där. Då får jag gå och dra tjocken ordentligt. Men vi kan planera för att se om det är vad som händer. Det här, ja, om du går upp för nu då för att den har runt. Och då ska du upp och vända mot bilen. Ja, det vet jag. Thank you.
här stifterna kan ni inte sätta fel. För det finns bara tre kontakter i det här stiftet. Och det är ping, alltså, så att ni inte tar direkt på lampan. Och det är väldigt viktigt på en halogenlampa. Också då, är ni av med det här som hänger och slafsar så att det inte är löst. Får ni in alltihopa i den här? Räcker, om du tar på den där så kan vi ta den så här. Så har vi den här klar, va? Så lägger vi fram för minst gjutning sen. Löst. Lägg en grop till sen då. Du, trä in längre ner i den där haken och så trä du på ögonen på själva haken. Jag tyckte jag hade den här. Jag tog i. Längre ner. Jag tar trean då. Ja, nästan något där. Man kan testa i början. Det här, jag och vantar alltså, det är... Men man rycker då lite på öken ner det lite. Jag ska ha upp. Jo, det fick jag. Men vill jag lite boll får man bort. Men du, ja. Jag får naja den här sen, hör du. För jag får inte... Hur är det så att jag är i
kursen vi hade. Va? Det var ju kört igenom. Fil? Ja. Ja, det var alldeles perfekt, sa han. Det var tvungen att fråga, sa han. Är du fotograf? Ja, det är så bra. Nej, kameran är på jag.
veta. Stridsvarning! Ni kan höra motvindigt, kan ni se att en helikopter luftlandsätts? Bakåt och hämta grupperna med en gång. Thank you.
ställningar. Du är ut dit. Ta med granaterna till fjällen. Thank you.
Ja, det är bra. Eldsjön! Kör på! Yeah.